Alltså en stor del av det som vi odlar här är ju nötträd. Vi har ju fokuserat på det för att vi tänker att det är en väldigt bra gröda som är perenn. Men när man också kan få, det kan också fungera som en stapelgröda som är kastanjer. Och att det skulle kunna ersätta en stor del av vår konsumtion av säd till exempel. Eller olika ettårsväxter. Vi tänker ju att vi inte bara gör det här för oss själva utan för framtida generationer också. Och det är en stor anledning till att försöka få en del av våran mat från perenna system och träd som kan stå här i 800 år och fortfarande ge skörd och faktiskt bara bli mer och mer bördiga. På frågan om det är speciellt gynnsamt för att ha nötodling här. Så tänker jag att det skulle man väl inte säga att just våran plats egentligen är. Det är ju gynnsamt, vi är i södra Sverige, i Skåne och i odlingszon 0. Så vi har ju, och vi har väldigt varma höstar, så på det sättet så kan man säga att det är ganska gynnsamt för att vi kan få en skörd att mogna. Men just den här platsen har ju inte varit haft så bra förutsättningar när vi börjar, eftersom att det har varit ett helt tomt fält. Där det har också gått hästar under en väldigt lång tid och kompakterat jorden och så. Så vi har ju börjat från början kan man säga med att försöka nu att få in så mycket perenner som möjligt, så mycket växtlighet som möjligt på den här platsen för att börja bygga en skogsjord. För att nötträd vill ju egentligen ha en skogssituation där de kan ha samarbete med svampar och så. Våran specifika mark är ju egentligen från början inte så här är ultimata nötodlingsplatsen, utan det är någonting som vi försöker bygga upp. För att göra om den här ängsmarken så har vi ju dels så planterar vi ut vad som helst här så mycket som möjligt, och dels låter allt sly som kommer naturligt få ju stå kvar, för att det är bara en snabb förändring av den här marken. Men då har vi också köpt in små planter av klibbal. 600 alar har vi satt in, och då är det bara liksom man sticker ner den i marken och liksom lägger lite gräs runt så att det ska hålla fukten och vattnar en gång liksom. Och alla klarar sig inte, men
de som tar sig, de gör ju verkligen en jättesförsnabbning eftersom de samarbetar med kvävificerande bakterier. Så det är inte så att man behöver det överallt, men här är väldigt näringsfattigt. Och det ser man ju på de här, alla de här ärtväxterna som kommer här. Vilt liksom, att de skulle inte komma här om det inte verkligen var behov av kväve här. De är så taggiga så man liksom knappt andas på dem utan att sticka sig. Men de är ju super på att borra ner den här stenhårda marken. Alla växter i naturen har ju sin nisch. Och då är de här nischade på hård mark där det finns väldigt lite kväve. Så att om det är kväveunderskott, då kommer det växter som fixar det. Liksom. Så naturen fixar allt det. Får den vara i fred så blir det balans. Liksom. Det kan ju ta väldigt lång tid. Så därför så planterar man ju in saker och ting. För att man vill ju att successionen ska gå. Om man nu från en sån här ängsmark vill ha skogsmark på 20 år, så måste man trixa lite och plantera liksom växter ut med hela successionen. Men man ska definitivt inte ta bort de här grejerna som kommer av sig själv, för de gör ju ett jätteviktigt jobb. Så de får ju vara här och så småningom får våra träd skugga ut dem. Liksom. För de är ju en viss fas av naturen. Det är inte så att de kommer ta över här och bli liksom 20 meter stora läskiga buskar. Liksom. Utan de gör sitt första jobb av arbetet med att göra om den här marken. Där uppe på fältet, så som vi har gjort det där, så har vi planterat träden i små öar som, där vi har satt träd och sen har vi perenner runt omkring, kanske några buskar. Och sen ska de här öarna då sakta men säkert få växa ihop för att vi försöker ta över ett så stort område på en gång. Och vi har valt att plantera kastanjerna i ett kluster kan man säga, mot norr. Framförallt därför att de inte ska skugga ut det som vi vill ha där uppe också. Eftersom de blir ju väldigt höga till slut. Och så har vi satt dem i närheten av varandra för att de ska få lite fördel i pollineringen helt enkelt. Men annars så består ju hela nötodlingen av ganska många olika sorter för att få in en resiliens. Så att vi har valnötter, vi har lite pinje, vi har... Ja, hassel har vi såklart också mycket. Men en ganska stor blandning och väldigt många olika sorter av varje träd. Vi har ju planterat allting i små öar för att kunna liksom hantera hela den här stora ängsmarken. Eftersom träden vill ju växa i skog så har vi lagt grenar och löv och flis, vad som helst egentligen. Först kartong för att täcka bort gräset. Och sen har vi planterat in lite träd och buskar som stödjer det här trädet. Och även då liksom till exempel här en vin som så småningom ska klättra upp i trädet. Den kan man lika gärna plantera samtidigt. Det blir ju en jättegammal växt, liksom. Den kan bli flera hundra år. Så de har ju en jätteförmåga att dra upp vatten här. Och den här kvävfixerande silverbusken som man kan äta, göra liksom saft på. Här har vi en klibbal, några vallörter liksom. Och sen ofta så planterar vi in svamp på baksidan av, på norrsidan av träden. Men då får de bli lite större först så att de liksom skuggar. Då blir det också en fuktsänka kan man säga, som den kan hämta vatten ifrån. Alltså, vi har ju en blandning där uppe. Vi har ju en hel del kastanjer som vi har plockat. Och sen så sätter vi in dem i våra ettårsodlingar och drar upp dem från frö kan man säga då. Och så okulerar vi in de namnsorter som vi vill ha. Att vi plockar dem här i närområdet är ju för att vi vill ha kastanjer som vi vet att de trivs här helt enkelt. Vi kan ta med lite jord till och med från under det träd vi har plockat och försöka få in då. Den mykorrhiza och snabbstarta
de här samarbetena här uppe. Men sen så köper vi också in kastanjer. Och det är ju för att vi vill få en resiliens så att det blir en större mångfald. Ifall att det kommer in någon sjukdom som skulle slå ut, så vill man ha lite olika sorter som kan stå emot det. Det här är fröplanterade äkta kastanjer som vi har plockat här i området. Och sen när de väl har tagit sig så okulerar vi in... Ja, den har tagit sig. Okulerar vi in kvistar ifrån de sorterna som vi vill ha. Namnsorter, alltså samma som äpple, att om man vill ha bälderboskop eller om man vill ha roma eller liksom så här. Så är det ympat in på en annan grundstam. Så det här är en grundstam som vi har planterat. Och då ympar vi in de sorterna som vi vill ha på de här. Eller okulerar in. Och nu har den tagit sig och då är då, från och med den knoppen här, är en borstebalgack. Vi provar ju oss fram och försöker lära oss hela tiden. Och försöker förstå hur vi kan bygga upp den här nötskogen. Och det kommer ju hela tiden en massa ny forskning och en massa ny förståelse för hur vi kan göra det här. Tidigare så har vi, för att då göra våra träd, så har vi okulerat. Och nu tänkte vi att vi ska prova att ympa. Och det har vi tidigare gjort på fruktträd ganska mycket, men inte på nötträd än. Så nu ska vi ympa våra kastanjer. Och då har vi bjudit hit vår vän Göran. För att få de sorter som vi vill ha då, inympade på de här grundstammarna, så har vi dels några egna moderträd som vi har köpt in, som är namnsorter som vi har i våra odlingar, så att vi kan ta ympris från dem. Och sen har Göran haft med sig från sin plantskola som han har här i Sverige. Och sen så byter vi också ganska mycket med vänner som har skogsträdgårdar eller nötodlingar här i Sverige, så att vi kan få en slags delningsekonomi, kan man säga, på det. Kolla, här har den fått en kastanj. Det var ju roligt. Här har den ju fått sin första kastanj på själva... Det här är bara en fröplanta. Så det är bara en grundstam i vårat fall. Men då, om det visar sig att någon av grundstammarna får en massa skörd, då vill man ju ha kvar den. Liksom. För det är ju jätte... Vi måste ju hitta nya sorter. Så då kanske man inte låter den här okuleringen här ta sig. Ska vi se. Och det har den ändå inte gjort, så då plockar man bort namnet här. Det här var marigold som jag hade okulerat in. Men det är ju kul att den har redan fått en kastanj. Begrepp är ju svamp i ett sånt här system. På flera olika sätt. Det är ju lite olika grupper och de går lite grann in i varann. Men den stora, viktigaste gruppen svampar är mykorrhizasvampar som hjälper alla växter. Det är ytterst få växter som inte samarbetar med mykorrhizasvampar. Och de spjälkar mineraler från berggrunden och transporterar näring från jättestora områden till de träden som behöver. Och vatten. Så det samarbetet mellan svampar och växter är otroligt fundamentalt. Och det är liksom hela skogsträdgårdstänket bygger på samarbetet med svampar. Hur kan vi odla så att svamparna trivs i våra odlingar? Liksom? Så det är en stor del. Och sen finns det nedbrytande svampar som hjälper oss att göra, eller hjälper till i skogen att bryta ner död ved till fukthållande mull. Och som så småningom blir koldioxid. Men det går ju väldigt mycket trögare att bli koldioxid där en svamp har brutit ner än där bakterier har gjort det. Så att det är mer långsiktigt kol i marken.
Och det är de som vi använder till exempel när vi odlar svamp här bak på stockar. Och det finns ju massa olika sorter som är mat, som är jättebra mat. Och även för medicin. Då är det stockar som under kanske 10 år äts upp av en shiitake. Och varje år, kanske 5 gånger slår man på den och den ger mat. Sen finns det ju parasiterande svampar som är en jättehot för oss som odlar mat. Oavsett vad man odlar för någonting så är man ju livrädd för parasiterande svampar. För att vi ska kunna odla kastanjer i Sverige så behöver vi hitta resistenta sorter mot de här stora svampsjukdomarna som härjar mot europeiska kastanjer runt om i världen. Eller i Europa och USA har den slått ut stenhårt liksom. Och då är det asiatisk kastanj, både kinesisk och japansk, som är resistent mot de här, både ink disease och chestnut blight. Och därför så måste vi som går som pionjärer nu ympa in från hybrider med dem, med europeisk kastanj. Men det hjälper inte mot de här sjukdomarna, för svampsjukdomen går ju på roten. Men däremot så kan vi ta nötter från de här sorterna, hybriderna. Och de i sin tur har ju hela den genetiken även i sina rötter. Så det är många generationers arbete för att få fram bra genetik, svensk genetik av kastanj. Så det vi måste göra är en folkrörelse på det sättet att vi sår de nötter från de träden som går bra här. Och sen tar vi nötter från de som går bäst av dem. Så för varje generation så sprider vi ut de bästa trädens nötter så att många planterar dem. Så att vi får ett jättestort genetiskt material. Men lite av sin yta måste man ha till den här typen av experiment. Det coola med att odla nötter är ju att det är väldigt långsiktigt. Att om man väl har fått ett ekosystem att etablera sig så kan det bli 800 000 år och bara ge mer och mer och mer och mer skörd. Om man jämför med ett jordbruk som använder jättemycket input och energi varje år så faller de här nötterna till marken när de är mogna. Var saker och ting växer är jätteviktigt också. För kastanj till exempel, den vill inte växa ute på åkrarna så som den är nu. Och det är också det här förädlingsarbetet. Europeisk kastanj är ju jättekänslig mot fukt. Den vill växa i bergstrakter och där kanske det inte är jättebra avkastning. Om 100 år kanske vi har helt annan avkastning per hektar i bördiga slänter. Liksom. Det vet vi inte. Medan kanske valnöt och hassel trivs jättebra på en åkermark. Man kan ju hålla på att jämföra kilon och ton och avkastning på en sädåker och på en skog, en nötskog. Det är liksom liknande liksom avkastning, men det är inte där som är vinsten, utan den stora vinsten är hur mycket kraft vi behöver lägga in. Hur mycket energi vill vi hålla på med den här diesel liksom, som sen blir koldioxid? Eller vill vi binda in koldioxid för att vi håller på med fotosyntes istället? Det är liksom en jättestor skillnad. Och vi, istället för att döda hela ekosystemet varje år när vi ska för våra små ettårsfrön ska ta sig liksom, så vill vi bygga robusta ekosystem som liksom blir starkare och starkare för varje år. Som binder in mer och mer och mer kol, som skyddar mot stormar, som kan buffra vatten, som kan hjälpa liksom dunsta av vattnet till nya moln som flyttas så att det regnar även inåt i landet. Man behöver ju titta på sin egen plats, var man bor, hur det ser ut där och vad man har för olika mikroklimat på platsen. För här är det så, vi har ett fält då, som vi kallar nötfältet. Och där uppe är det väldigt väldränerat, det är ganska torrt och där trivs kastanjerna väldigt bra. Medan vi har andra platser här på vår mark som är
mycket mer, nästan kan bli vattensjuka. Nu har ju vi gjort såna här omvända diken för att komma bort från det till exempel. Så det finns ju massa olika mikroklimat här också. Vi bor nere i en grop kan man säga, och det är för att det blåser så mycket här i Skåne. Nu är den inte så här brant eller, men här nere i huset. Och då har ju allt vatten liksom runnit ner här och näring. Så här nere var det som ett träskmark. Och det är ju jättebra med träsk, men kanske inte precis där man ska ha sitt hem. Utan då ville vi få ut vattnet, upp vattnet på hela marken istället. Så då gjorde vi de här dikerna i slänterna och lagt den här massan här. Så blir det som en kulle, det som man gräver bort här. Så att det blir som avlånga diken som inte leder bort vattnet utan istället stannar upp vattenflödena. Så att det rinner ner till dem. Och så har vi planterat träd på dem. Och buskar och så mycket som möjligt. Nästan alla träd, nötträd och frukter och så vill ju ha väldigt luftigt om rötterna, framförallt på vintern. Här är själva konturen. Vi säger här är ett berg, säger vi. Då är det här konturlinjen, så ut med den så gräver man ett dike. Så man leder inte bort vattnet utan man stannar upp vattnet när det rinner nerför så här, nerför höjden. Så stannar det i den. Och så kanske gör man en till sen 10 meter längre ner eller så. Och då är det på den här kullen som blir, som man planterar. För att få trädet dels får det hela tiden tillgång till vatten, för här i den här diket så hamnar ju alla blad och så kanske man lägger grenar och kompostmaterial och sånt i den. Så att det blir en sänka här av fukthållande, en kolsänka som håller fukt helt enkelt. Så dels så stärker man ju hela ekosystemet med vatten helt enkelt, att träden får, de växer otroligt mycket bättre här i de här sluttningarna nu. Så att om man får till fukten i landskapet så blir det inte bara näring och fukt att det åker ner till som det var tidigare. Som på alla sådana här platser när man först ska odla sin mat eller vill att saker ska växa och leva, så är ju vatten en av de största frågorna, eftersom allt liv behöver vatten. Det finns ingenting som kan leva utan vatten. Det finns vissa saker som kan leva utan syre, men utan vatten så går det inte. Så därför har ju det varit något, ett stort fokus hos oss också. Delvis för nötodlingen så jobbar vi ju alltid med att hålla marken täckt. Gärna med perenna växter så att det är täckt av någonting som lever. Och som kan hålla och bygga jord så att den jorden i sig kan hålla vatten. Men sen har vi gjort stora dammar här. Där vi samlar regnvatten från taken. Och vi har ju valt att göra dammar för att det gynnar också biologisk mångfald. Men det är också ett ganska billigt sätt relativt för att kunna samla och lagra vatten. Och därifrån har vi då till nötodlingen nu ett bevattningssystem där vi lägger i en pump helt enkelt i en av våra regnvattensdammar och sen så går det igenom ett filter och så går det ut i droppbevattning till de nya träden. För att kunna växa till sig ordentligt så behöver de få vatten, och vi kände att vi behövde ha ett sånt system som var lite mer automatiskt än att vi skulle gå med slang, för det tog flera dagar och gå runt alla träd och ge dem vatten, och då fick de för lite. Så nu har vi ett droppbevattningssystem, och vi har valt det för att det också sparar väldigt mycket vatten att ha det. Och då ligger det ju sen täckt under det här täckmaterialet vid varje träd. Och sen kan vi på våren koppla det också till att få med urin för att få ut näring till träden. Thank you.
Här nere är det lite vattensjuk marken. Så då har vi gjort, lagt upp högar med först gamla stockar och sen med lite tegelpannor och lite jord och stenar och så här. För att de ska komma upp lite grann trädet. Och så har vi samplanterat med lite olika för att liksom få till skogsmiljö här helt enkelt. Att det binder fukt. Här har vi lagt nu jättemycket både grenar och löv och gräsklipp. Och om vi liar så lägger vi det här för att det ska hålla fukten här. Så att man inte behöver vattna så mycket tänker till träden. Tills de har hittat ner till grundvattnet liksom, med sina rötter. Så det är första, vad ska man säga. Man tar hand om sina små barn lite grann. Matar dem tills de växer till sig. Sen odlar vi valnötter som också blir inte fullt så gammalt träd men kanske 200-300 år. Det är väldigt vackra skogar också så det är en så här romantiskt. För vår del så känns det jättevackert till sin plats där man bor och har valnötter. Och vi odlar bara äkta valnöt som är då den kinkigaste av dem men som också ger störst skörd, liksom störst nötter. Vi har kanske 10-15 olika sorters valnötter och de har vi allihop köpt in färdigympade. Varför vi har våra valnötter här inne några år, för de är ju ganska känsliga om de ska växa till sig fort. Annars så står de och stampar i kanske 4-5 år innan de börjar växa. Och då är risken att de fryser ner förbi den här ympstället. Och då blir det en vild valnöt, eller så helt enkelt en fröplanta. Och vi vill ju ha de här specifika sorterna istället. Och det vi gör då är att vi låter dem stå i här ganska stora krukor, vattnar dem mycket mer här varje dag och ger även närings, alltså framförallt urin på våren. Så de här har ju växt liksom en meter i år. Och om de skulle göra det och vara utplanterade, men vi säger att vi skulle plantera ut den nu till hösten, då är inte säkert att den här nya veden skulle klara frosten om den kommer en tidig frost. Medan här inne är mycket mer skyddat så då hinner den invintra. Och då nästa år börjar den växa härifrån så då är den liksom uppe på 2 meter och då är det inte riktigt någon frostrisk på samma sätt. Alltså hela det här området är ju bara valnötter så det kommer ju bli en valnötsskog. Och sen är det ju massa andra träd här, det är ju lite som en skog redan och det är för att valnöt är ett skogsträd. Så den växer inte på en åker utan det behöver vara en skogsjord för att den ska trivas. Så man måste ju plantera in massa annat som man sen tar bort successivt. Så att det kommer ner ljus till träden liksom. Och då kan man ju bara liksom bryta grenar från alen här till exempel. Lite varje år. Stressa alen lite grann. Så att den sätter fart. Man kan egentligen hålla den här nere. Man skulle kunna liksom hamla den varje år. Eller ska man släppa iväg dem så här, stamma upp dem. För de växer mycket fortare. Det är också ett sätt. Så man liksom stammar upp så att solen kommer in under. Och sen blir de som ett skyndande tak över liksom. Tills man plockar bort dem så småningom förstås. Nötträden, det är ju en långsiktig, det finns ju en långsiktighet med dem och de tar ju mycket längre tid också att få skörd. Så det finns ju massa olika anledningar att plantera in de här olika skikten och en är ju också för att få skörd lite tidigare för vi måste ju också äta innan vi har de här nötträden. Och då är ju till exempel som vinet, det går ju snabbare och sen går ju svampen ännu fortare så där har vi en skörd. Och sen så har vi, alltså som vi har nu där uppe så har det kommit in även vissa ettårsväxter bland de här örterna och som pumpor och vattenmeloner har vi där uppe. Så att man har liksom skörd medans man också jobbar med den här successionen att bygga den här marken där träden trivs. Man behöver inte ha flera hektar mark för att kunna göra ett system där man faktiskt har frukt och bär och grönt. Det kan vara bara på några kvadratmeter.
Just för att man jobbar i de här olika skikten som man utnyttjar rummet och solen på en massa olika plan, så man kan få in väldigt mycket skörd på en väldigt liten yta. Jag tänkte på det i somras när vi satt åt frukost där ute, så räknade jag någon morgon så här, de bär som vi bara plockade precis runt omkring där vi satt, det var 13 olika sorter, plus att vi har persikor och vin och det som är precis bara bredvid. Då känner man sig så otroligt rik. Det är jätte, ja, det är verkligen en känsla av överflöd och lyx. Vi jobbar som konstnärer, vi jobbar inte som bönder. Vi uttrycker saker som vi tror på liksom, och då börjar den här gården bli mer och mer en sån sak. Något som känns viktigt och relevant i vår nutid. Jag tänker att det vi gör här är både en slags praktik. Vi försöker förstå hur vi ska vara här i världen med omsorg om jorden och människan och det mer än mänskliga. Och att det både är en praktik, det är att förstå det i teori, filosofiskt, praktiskt verkligen med händerna i jorden och politiskt och spirituellt. Och det är så många olika aspekter. En aspekt av att vara människa är ju att vi alla behöver äta. Och därför så blir ju odlingen så viktig, som en viktig del. Och den är ju både viktig för att vi behöver få mat på bordet och våra kroppar behöver kunna finnas här och arbeta och leva. Men odlingen är ju också för mig i alla fall en jätteviktig del att liksom förankra mig i platsen och hitta en känsla av att det jag har här, det är nog. Jag behöver inte handla utifrån brist eller utifrån rädsla att inte ha saker. För där tror jag att vi handlar för snabbt. Och ja, jag tänker att vi att hitta någon slags känsla av att vi faktiskt vi har backup. Vi är en del av ett jättestort ekosystem. Och om vi tar hand om det så tar det också hand om oss. Det är inte bara, det är liksom vi i världen och det är världen inne i oss. Och det är vi har verkligen backup. Vi kan lita på det. Och om vi kan känna det, att vi, jag tror att det är en av de viktigaste sakerna för mig på den här platsen. Den har verkligen lärt mig att om jag tar hand om den så tar den också hand om mig. Det spelar ingen roll hur jävla bra designers vi blir liksom, om vi inte förändras. Vi allihop, vi är uppväxta i en monokultur som tänker i the square. Liksom. Vi måste förstå på vilket sätt vi är en del av naturen. De som skriver böcker om det här, vi som lär ut runt det här, är bara nybörjare. Men tanken att vi skulle kunna äta våran mat ifrån levande ekosystem, perenna system som har samarbetet med mångfalden och med de här svampsystemen. Det är en fantastisk tanke som har varit självklar för mänskligheten. Bara att vi har inte känt igen det som odling, det som skedde innan.
över hela världen så odlar man den på helt andra sätt, där man är en del av naturen. Man är en del av ekosystemet och äter av det, lever av det men också bidrar till det. Och de systemen är vi alldeles i början och liksom undersöker. Så då, allting som vi pratar om skogsträdgård och så vidare, det är bara förenklingar. Och det är bara början på någonting. Vad är det som stöder vad? Vad är det som, liksom, det är jättespännande arbete. Och det är jättesvårt eftersom vi inte kan det. Jag är jätteduktig på att odla grönsaker i raka rader med öppen jord. Jag har tränat jättemycket på det, superbra på det. Men jag förstår att det räcker inte. Den här bronsfänkålen, det är en jättefavorit. Den kommer tidigt och den har otroligt god smak. Både att ha i sallad och i wok eller liksom man förväller. Här är ju en bambu som du fått klättra upp, rankspenat som är perenn också i. Och den kommer ju också då tidigt eftersom det är en perenn. Så då har vi bladgrönt och den använder vi ju som spenat eller i sallad. Gode Henriks molla som också är bladgrönt som man kan ha i wok eller förvälla. Det här är ju en salladslind kallas den. Och alla lind går ju att äta. Men den här har vi här så äter vi den som sallad. Och då kan man skörda den hela sommaren. För när vi plockar blad så kommer det ut nya blad helt enkelt. Så de spröda goda bladen äter vi. Jag vet inte om vi ska gå till piplök och sånt. Den är också perenn. Och jättefin. Både jättegod att äta och sen så är den ju superfin som för pollinatörer sen. När de liksom slår ut blommorna i de här. Den kommer år efter år. Långsiktiga systemen, eller nötskogen helt enkelt, det är ju vår pension. Och våra barns pension också för den delen, och deras barn. Eller vem som nu bor här. Men det är ju, jag tänker i alla fall, valnöt, det är ju liksom en cash crop verkligen. Så. Mm. Och även att det ska få vara vin där i. Jag tror ju att vi kan få en vinskörd på den här ytan också. Och göra riktigt så som vin ska vara. Liksom. Det är ju en skogsväxt. Den ska inte vara på monokulturer. Den behöver samarbeta med svamp liksom, och det har den inte i världen idag. Liksom. Det ska bli jättespännande att se vad det är för någonting. Jag tror att det är, man kommer slåss om de där flaskorna. Så. Skogsvin. Ja, det är vidareutveckling av naturvin, skogsvin. Förhoppningsvis kommer den här platsen vara fylld av en massa spännande frågor i framtiden också. Se hur gjorde de här? Vad gick bra? Vad funkar? Vad funkar inte? Just wait.